Ja, äntligen igen. Nice. Det här är också en större bana, så det är mycket bättre då tror jag att ha just den här. Särskilt ifall att man är på slutet och typ att någon gömmer sig kanske. Då är vi så där så att alla där ser också att vi mördar typ. Ingen är här. Vi tar hand om dig. Vi kan ta och kolla den här. Och där har vi en. Tjenare. Vi springer bara så här. Jag tror nog att de flesta vet liksom att det är jag som är det nu. Mördare. It's over. I have the high ground. Yes, sådär. Vi klickar på Q. Du är där alltså. Okej. Okay. Oha, alltså det här är så bra alltså. Yes, sådär. Bra.